Guldet är upp med 65% i år och tenderar att bli populärt när osäkerheten i omvärlden stiger. Kommer styrkan hålla i sig nästa år? Med oss för att prata mer om detta har jag Lars Henriksson, råvaruexpert från Kentaur. Välkommen till EFN. Tack. Ja, vad ska man säga? Guldet har ju varit extremt starkt i år. Vad beror denna styrka på? Vad är de främsta faktorerna som har drivit uppgången? Ja, alltså guldet har ju varit starkt en längre period som man kommer ihåg. Det var ju starkt även tidigare. Vi hade stora uppgångar förra året också. Tittar man tillbaka 10 år så var ju guldet nästan ner mot $1,000 per round. Så nu står det då i 4,300. Så att det har ju varit en lång period av uppgång. Jag tror att man kan se flera kopplingar till det här. Det finns en klyscha som florerar nu. Det är liksom, man pratar om dollarn, att det är inte dollarn som går ner, det är guldet som går upp. Och jag tror att man kan se på det ett bredare perspektiv. Det är liksom inte... det är inte bara dollarn som faller mot guldet, utan det gör ju alla valutor. De faller även mot bitcoin, de faller mot silver och så vidare. Det vill säga, det finns en misstro mot den så kallade fiatpengen, det vill säga alla valutor i världen. För att vi har haft väldigt expansiv både penningpolitik då framförallt, som vi har tagit minusräntor och kraftigt ökade balansräkningar hos centralbankerna. Och samtidigt då också generös finanspolitik i samband med pandemin. Det här är liksom, åtstramningen efter det har liksom aldrig kommit på plats egentligen. Så att, i grund och botten så tror jag att det största anledningen till att guldet går upp är en misstro mot det finansiella systemet, mot världens valutor, mot den så kallade fiatpengen. Sen också väldigt viktigt naturligtvis det vi har sett som har hänt i Ryssland ända sedan egentligen ockupationen av Krim 2014 och sen efter det med alla sanktioner som har inletts, frysta tillgångar. Det har gjort att länder, både i det som kallas för globala södern men också då stora länder som Kina, Ryssland ifrågasätter, kan vi verkligen ha så mycket av våra centralbanksreserver och även privata personer när de tillgångarna riskerar att bli frysta så att säga at the will of då framförallt den amerikanska regeringen, men även då kan det hända med eurotillgångar och så vidare. Så det här är också något som har drivit på guldpriset och som sagt man söker alternativa placeringar och det finns liksom egentligen, går man utanför dollar och euro finns det inga liksom valutor som kan fånga upp de här enorma mängderna av det här extremt stora investeringsbehovet som det ackumulerat utgör. Så man kan egentligen summera det hela till att geopolitisk osäkerhet gör att guldet stiger? Ja, det skulle jag säga. Och, i kombination då, så att säga, med en väldigt frikostig penning- och finanspolitik under de senare åren. Och sen såg vi ett hack i kurvan under oktober. Det blev ju en rejäl sänkning, lite drygt 10% någonting i guldet. Vad hände? Vill du summera den? Nej, men alltså, jag var här då precis innan det där. Jag kommer ihåg att jag fick frågan då, kommer det bara fortsätta upp? Och nu ska inte jag har ofta haft fel, men jag sa då att man har haft så här våldsamma uppgångar som man har haft. Eller om man har våldsamma nedgångar. Det kommer ju alltid någon form av rekyl. Och de kan bli blodiga naturligtvis för att det är på extrema nivåer. Men långsiktigt så ser jag liksom ingen anledning till att uppåttrenden kommer att bryta. Så nu är vi ju faktiskt tillbaka då igen på i princip toppnivåer för guld. Kommer det här aldrig fortsätta in i 2026 då? Jag tror som sagt att vi kommer fortsätta högre. Jag ser inget brott på den långsiktiga trenden att det skulle vända neråt. Så jag tror att vi kommer att ha fortsatt starkt guld. Kommer vi ha lika stor uppgång som vi har haft? Nej, det tror jag inte heller. Men alltså, jag tror att vi ska över $5,000 också. Vad tror du priset står i om ett år? Ja, då säger jag väl, jag drar upp 4,800 ur hatten. Men ja, det beror ju väldigt mycket på utvecklingen. Nu har vi en väldigt... man ska säga eller det är en avgörande situation runt kriget i Ukraina här och så vidare. Det är klart att lösningar på det där, sanktionsminskningar och från USA som ska komma då efter det här och även från Europa mot Ryssland. Det här kan ju liksom få guldpriset att lätta då tillfället, men jag tror inte att vi kommer att bryta för långsiktiga uppåttrender. Men jag tror att man också gör fel när man fokuserar för mycket på guld. Vi har ju det som har exploderat i år, det är ju silver. Vi har ju haft en
man får kalla det för en veritabel silverhysteri egentligen. Det är upp någonstans i kroken av 110-120% bara under året. Och silver är ju lite annat spel än guldet. Det har mer industriell användning. Det finns elektronikvaror. Alltså alla våra mobiltelefoner och datorer och så vidare. Silver är den bästa ledaren då av elektricitet. Så att det finns även i solpaneler och så vidare. Allt sånt som vi använder mer och mer av. Så att där finns det lite mer av den bakgrunden också. Men om man ska titta in i framtiden. Alltså, jag tror att man ska titta på det breda råvaruperspektivet överhuvudtaget. Och många säger till oss på råvarufonden att vi liksom, nu har tåget gått, råvaran har gått upp och då associerar man bara till guld och silver. Men det finns väldigt många råvaror som handlar på väldigt, väldigt låga nivåer. Matråvaror till exempel, vete, soja och så vidare. På grund av att vi hade så fantastiska skördar i år som vi sällan har i alla områden. Så har det här är ju varor som det finns gott om utrymme för ytterligare uppgång i, som är väldigt stora i de index som vi följer. Så jag tror kanske att fokus kommer att flyttas från just guld, silver och visst mån koppar, det vart också hypat. Och det ska gå upp och det kommer, tror jag, fortsätta upp. Jag tror att fokus kommer att flyttas till andra råvaror, till en bredare perspektivet av råvaror. Det är klart, det är också något vi hoppas på i våra fonder. Ja, och så då tror ni alltså att inte guld och silver ska fortsätta i samma styrka utan det kommer att flyttas till andra? Ja, jag tror att jag säger så här, jag tror att uppgången kommer att sprida sig till andra råvaror. Att liksom deflateringen av pengen kommer att fortsätta gentemot alla råvaror. Och när du pratar om pengen, då tänker jag, du har ju med dig en graf bland annat på hur guldet rör sig mot den totala amerikanska penningmängden. Ja. Kan inte du förklara lite vad som händer här? Absolut. Det här ser ju ganska odramatiskt ut och det är ju ingen perfekt liksom följsamhet heller, men om man tittar på den röda linjen som är M2 då, det är ju det som det är måttet på penningmängd i USA som man brukar, eller i alla länder som man brukar använda. Så ser vi ju att det har stigit under en lång period och det steg då ytterligare väldigt dramatiskt under de första pandemiåren, ser vi där 2020. Och sen har det då liksom egentligen, vi fick en viss återställning i takt med att amerikanska centralbanken började sälja tillbaks de obligationer de hade köpt. Men nu har man ju slutat med det. Och penningmängden är kvar på väldigt höga nivåer. Det här är ju en indexering så att den är ju den är upp med ungefär 150% då sen 2005. Det ser ju väldigt exponentiellt ut om man tänker i. Ja, och alltså jag tycker bilden är bra därför att de följer ju inte varandra perfekt, men det visar hur känsligt guldet är ändå för penningmängden. Och när penningmängden då ökar så minskar förtroendet för pengen. Det är liksom det som urholkas. Kan man säga att guldet är lite grann av en räntehedge? Det kan man ju, eller jag ska väl säga så här, en realräntehedge. Det finns ju i alla fall kortsiktigt bra samband mellan realräntan och guldet. Alltså räntan minus inflationen. Den var ju väldigt länge negativ när vi hade nollräntor och minusräntor, men ändå 0% inflation. Så att ju lägre realränta, det påverkar ju naturligtvis guld positivt eftersom guldet då inte har någon avkastning. Alltså ingen direktavkastning. Om du skulle få säga relationen mellan guld och silver då, om vi vänder på det åt det hållet, vad kan man säga där? Men det finns såna gamla tumregler som man har ägnat sig åt och, även i den här marknaden. Och, en sån är den så kallade 50-80-regeln, det vill säga att när ett ounce guld är värt 50 silveruns, då så är guldet för billigt och ska man köpa guld och sälja silver. Omvänt om guldet är värt 80 en guldpeng är värd 80 silverpengar, då ska man sälja guld och köpa silver. Så att, som sagt, vi har haft en veritabel silverhysteri i år. Den är fortfarande väldigt mycket levande.
Men vi ligger fortfarande bara runt 70, alltså vi ligger fortfarande uppe på 70 ungefär i den relationen. Så att ur det perspektivet, ska man följa den tumregeln så ska silvret fortsätta upp i relation till guldet. Och det ser vi ju faktiskt nu också. Silver är med råge på all time high. Och om du får spekulera i guldet och silvret under kommande år som investering, vad säger du då? Nej, men jag tror alltid man ska ha guld och silver. Liksom, och framförallt ska man alltid ha en råvara. Det är klart att jag säger det som representerar en råvarufond, men jag tror att man ska ha... Jag menar, jag ser vissa jämförelser. Folk säger att det här är guldet under 100 år, det har inte presterat lika bra som börsen. Nej, och det kommer det inte att göra. Utan guld, silver eller råvaror generellt, det är ett komplement till din portfölj. Det är någonting som stiger när dina ränteplaceringar och aktier faller. Och då kan man liksom över lång tid behålla samma avkastning fast dra ner variansen, alltså få bättre köpkort eller vilket förklaringsgrad man nu vill använda. Ja, Lars gästade oss idag. Tack för att vi kom. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Härligstrand.